Idag kommer jag och Iskas besvara frågor som vi får in ganska ofta. Okej, jag är Nike-fan, alltså Adidas är lite min grej. Jag tycker att Adidas är snygga förutom de senaste Kanye-skorna. Kanye-skorna var farliga. Nike eller Adidas, jo, alltså pff, Nike. Uff, Nike-skorna, jag brukar ha dem till att spela fotboll, stumporna, middagjordningsskor, kalsonger, vad du vill, brorsan. PS3. Jag tar PS3 före Xbox. Hela vägen PS3. Fuck Xbox och deras dumma idiotigrejer alltså. Varför ska jag paya Xbox för att få köra live? För det är gratis online, där du kan spela vilket du vill online. Vad paya i månaden? 100 spänn eller vad det är. PS3. Biggie. Hela vägen. Biggie, can you see? Biggie. Jag tar Biggie för Tupac. Tupac, han är... Han är legend genom hiphop, men Biggie, han är högst. Tupac, alltså, Tupac är fortfarande nice, men han är för mycket i de här deep shit, alltså. Han är fett djup hela tiden, snackar alltid om att hota folk. Nej, man. Biggie, bara känsla hela vägen. Fanta, uff, de här sommarkvällarna eller de här sommardagarna, du känner att du vill dricka någonting. Uff, jag går direkt till pressbyrå. Fanta, eller Fanta Exotic. Ta en Fanta. Lägg en burk Fanta till dig. Fanta Exotic hela vägen alltså. Alla mina boys vet, du Fanta hela vägen alltså. Mac är vad som är nice. Men när man inte hade råd med Mac då hade man Windows. Men nu, ni vet själva. Man rullar med Mac. Ja, för mig det är Mac också, för de här detaljerna då, så här, man kan fixa mycket grejer, allt det där, allt och dit. Så enkelt, det går snabbt allting. Windows, ja, back in the days, de hade Windows 94 eller vad det hette. Den här boxen, du vet. Windows XP 2000, den där var farlig, säger du då. Jag är Family Guy, för Simpsons, det är för mycket komplicerad, invecklad humor, jag pallar inte med sånt där. Family Guy, det är lite mer så här, alltså... Man kan förstå allting de snackar. Family eller Simpsons? Jo, jag tror. Då tar jag Family Guy. För det är mer så här dumma skämt. Alltså, de är verkligen... Alltså, ja, det är en skruvlös då. Då. Så, Family Guy. Nefro, hela vägen alltså. Jag tar Nefro över allting. Man ska ta på en espresso. Nej, mannen. Ja, Nefro, hela vägen. Sanin, för mig, det spelar ingen roll, det kan vara fake, det kan vara riktigt, ja. Jag kör båda bara. Och vadå, om det är lite implätt på götterna, så vadå, man kan ändå... Killar, vi snackar killar, va? Ja. Kort, eller alltså, jag vet inte, om du är en sån här kille som... Då, det är din grej, förstår du, men... Jag, kort hår. Ja, då du måste fixa dina... Ja, waves, kort hår. Nej, vänta. Om det är på tjejer då, alltså... Kort, det kan vara nice om du är Ambrose, förstår du vad jag menar? Ambrose, alltså jag tar hennes huvud och gör vad grejen då, jag skiter i. Jag tycker det ska vara långt, naturligt. Det ska vara långt så här. Det ska sluta ändå tåna. Det ska vara den där Rapunzel-mode, alltså. Ja, Rapunzel. Man ska kunna hänga ut genom fönstret och bara, hej! Kort hår, det kan funka på tjejer också, sanningen. Men inte... Ska göra en Britney, du vet, ska raka det sådär, Britney Spears. iTube hela vägen, alltså kolla, ey. Det finns dagar när man inte har något internet, och de dagarna då iTube räddar ditt liv. iTube, det är bästa app jag vet. För allt är gratis, och där du kan få alla låtar som finns i hela världen. Men tyvärr, iTube finns inte längre. Så, om vi kan... Alltså jag tycker att betala med kort, för det ändå känns att du stoppar in. Nej, man. Jag betalar kort, för det känns att du... Och sen när du trycker på godkänt, sen blir det här... Sen kvittot kommer fram. Sen du har dina grejer, sen du går och fick ett... Man. Cash! Tänk dig, man. How are you paying, sir? Cash!
trash. Tänk dig mannen när du ska gå och klippa dig, mannen. Finns det kort där, eller? Ta de här svartingarna kort, eller? Nej, mannen. Cash.